Ja, det ska bli superspännande det här. Jag vet inte om jag ska säga vad jag heter. Benke Rydman heter jag. Benke? Jag har längtat hela mitt liv efter att få jobba med honom. Vi ska börja repetera och jag tror att jag har förberett så mycket jag kan. Att vi får den här möjligheten att göra dansteater på webben, det är ju jättekul. Vi ska göra den här Kairo-scenen. Är det det vi ska göra? Kairo. 2 meters avstånd. Jag tycker att det är ganska speciellt det här med avstånd. Och alltså speciellt att hålla avståndet. 2 meters teater. Vad är det här? Vad är vi? Man kan hålla ett mentalt avstånd. Det känns ju otroligt fint att vara tillbaka. Det här med att vara overksam, det passar inte mig. Är man en sån där som jag som är social och så är det ju inte lätt med karantän och corona. Och jag behöver komma ut och träffa tjejer och det gör man ju inte liksom när man sitter hemma. Jo, när jag kom till repetitionen så var det ju brister på en gång. Jag tänker så länge vi håller oss till restriktionerna så är jag inte orolig för den biten, utan jag tänker att det kommer att flytta på väldigt fint. Ja, som tur var så tog jag ju med mig själv. Jag tycker liksom att det känns så jävla viktigt nu om någonsin att vi verkligen är ihop liksom. Jag tog med mig också egen sprittare så att säga. Det kommer bli kul. Kul kommer det bli. Yes.